svenska folket har sagt att ni måste göra någonting åt migrationen, ni måste göra någonting åt integrationen. Och vi som företagare är ju beredda att ta ansvar för integrationen. Vi gör det redan idag, men många fler skulle kunna göra det. Sätt det ner och se till att det kommer fram reformer på det området. Vad råder du ditt gamla parti Centern att göra nu då? Och vad jag råder dem? Ja. Jag råder dem att analysera läget innan man binder sig för hårt. Man måste räkna på siffrorna, man måste invänta hela valresultatet innan man liksom bestämmer sig för vilken väg man ska ta. Men kan du se en blocköverskridande regering med Centern i? Ja, men jag tror så här, Alliansen har ju sagt att man är beredd att ta regeringsansvar. Och jag tycker att blocköverskridande överenskommelse, det måste också gälla Socialdemokraterna i opposition. Det kan ju inte bara gälla när de sitter i regeringsmakten själva. Alliansen har ju tagit stort ansvar under den här mandatperioden för att hitta blocköverskridande överenskommelser. Och det är ju Stefan Löfven väldigt stolt över. Men det, på motsvarande sätt, om man vill landet väl, så måste ju Socialdemokraterna tänka om de hamnar i opposition.